Då tar vi oss an så kallade biologiska teorier om varför människor begår brott. Jag ska börja med att säga att jag kommer inte gå igenom så väldigt många biologiska teorier. Jag börjar lite i alla fall i dess på något sätt linda, dess början, med att prata om någonting som skulle kunna kallas för determinism. Och det betyder att man på något sätt är förutbestämd att begå brott. Man är determinerad att begå brott. En förgrundsgestalt här är Cesare Lombroso. Och vi befinner oss på, här ser vi vilka år han levde mellan 1835 och 1909. Så då får vi någon slags perspektiv av var i tiden vi är. Lombroso sökte efter the criminal man, den kriminella mannen, eller den kriminella personen, är väl kanske bättre att säga egentligen. Och letade då vetenskapligt efter, det vill säga att tittade på kriminella personer och försökte hitta någonting som utmärkte dem rent biologiskt. Och här ska ju tilläggas då att även om det jag pratar om kanske känns förlegat idag så finns det kvar en sån här tanke om att man kan hitta biologiska orsaker till varför människor begår brott. Och det är kanske till och med en teoribildning som får lite ny, lite vinner ny mark idag. Men kanske inte på samma sätt som Lombrosos tankar var. Icke desto mindre så sysslade han med vetenskap, det vill säga försökte vetenskapligt bevisa att det fanns ett samband mellan biologi och ett kriminellt beteende. Så han sökte då efter defekta eller abnorma individer och konstaterade att den typen av individer, ni kan bildgoogla Lombroso så tror jag att ni får upp lite bilder på hur han tänkte sig att en kriminell man såg ut. Och det är de då som begår brott, menar Lombroso. Och Lombroso hävdar att det här är kvarlevor från tidigare stadier av mänsklig utveckling. Så att det skulle på något sätt vara mer primitiva människor då som begår brott. Och bland annat så gjordes kroppsmätningar, mätte skalle och så vidare för att och tittade på liksom hur hakan såg ut och näsan och massvis med olika saker som ni nog kan se bild på om ni bildgooglar eller om ni har tillgång till någon kurslitteratur så finns det säkert bilder i också. Sådana saker kunde alltså visa huruvida man var determinerad att begå brott, det vill säga att det var förutbestämt att man själv skulle begå brott bara på grund av att man hade den här typen av utseende så var man den kriminella mannen helt enkelt. Ja, vissa givna förutsättningar hos en människa avgör alltså huruvida hen blir kriminell. Och individuella orsaker, biologisk teori, det här är inte samhälleliga sociala orsaker, det vill säga sociologisk teori, utan det här skiljer sig starkt mot det vi har pratat om, de sociologiska teorierna som ju lägger fokus på kriminellt beteende i samhället och samhällets struktur och organisation och bemötande av kriminella. Medan här tittar man på att nej, det har ingenting med samhället att göra för att det är i individen som förklaringen finns till varför hen begår brott. Ska återkomma till det snart, men här kanske det finns då en skillnad på den här gamla determinismen som en tidig biologisk teori mot mer modern biologisk teori som vi har idag. I motsats mot den klassiska skolan också så menade till exempel då Rational Choice så hävdar de också att dessa defekta människor inte är kapabla att fatta kloka beslut. De kan inte fatta beslut som innebär att inte begå brott för att de har inte den rationella förmågan. Och det är orsaken till att de begår brott. Man kan se en stor kontrast både till den klassiska skolan och de sociologiska teorierna i Lombrosos determinism i alla fall. Sen har Lombroso haft efterföljare som ni också kan läsa om ni vill.
Determinism idag kanske inte, alltså det finns kvar på visst sätt i biologiskt präglade teorier. Jag ska ta ett par väldigt kort alldeles strax. Och det här är nog någonting som många forskare faktiskt tycker sig se vetenskapliga bevis för. Att det finns en koppling mellan viss form av biologi eller så och alltså någonting inombords inom oss, någonting att vi människor kan lida av någonting som gör att vi begår brott. Men idag så tenderar de här teorierna att inte vara lika deterministiska i liksom att inte vilja låsa fast människor vid att du är kriminell för att du är på det här sättet, utan kopplar ihop det med andra teorier och säger att om det är så att man lider större risk att begå ett brott på grund av biologin, så kan det kompenseras av andra samhälleliga insatser till exempel. Och som gör då att vi skulle kunna här, kanske, nu bara lite fritt tolkat igen, kunna koppla in teorin om sociala band till exempel. Att har man starka sociala band till sådana som delar en samhällelig okej värdegrund och ett samhälleligt okej handlingsmönster, så kanske det kan motverka att trots att man har biologin emot sig så begår man ändå inte brott, såklart. Så därför är de moderna biologiska teorierna mindre deterministiska. Det vill säga att det är mindre förutbestämt att bara för att du är på det här sättet så är det inte säkert att du kommer att begå brott på grund av det. Ja, vi fortsätter här. Jag gjorde ett litet klipp om ni tyckte att det blev konstigt. Men vi fortsätter i alla fall med mer moderna biologiska teorier. Alltså att det på något sätt finns i vår biologi. Jag vet inte om jag sa, men jag är inte så duktig på de här naturvetenskapliga begreppen. Men att det finns inom vår biologi på något sätt att vi har förutsättningar att begå brott. Och då finns det teorier som ryms inom det neuropsykologiska fältet, alltså neuropsykologi. Och där man kan tänka sig att personer med någon form av neuropsykiatrisk funktionsnedsättning skulle lida större risk att begå brott, om man säger så. Och jag tänker inte gå in i detalj så jättemycket på detta. Det finns faktiskt mycket spännande att läsa om detta. Bland annat så har kriminalvården gjort studier ja, jag kommer till det här, på till exempel ADHD. Och kopplingen mellan ADHD och kriminalitet som man kan hitta. Och man kan också googla på övrigt kring neuropsykologi kopplat till kriminalitet och hitta mycket spännande. Jag ska ta några exempel bara här för att inte snöa in för mycket på det i detaljer. Och delvis för att jag kan väldigt lite detaljer kring detta eftersom jag redan har skvallrat om att jag inte är superstark på det naturvetenskapliga området. ADHD som sagt var kan vara då en delförklaring till varför man begår brott. Men som sagt var, de moderna biologiska teorierna är inte så deterministiska. Det vill säga att de är inte så här, de säger inte att bara för att du har ADHD så kommer du begå brott. Absolut inte. Utan möjligtvis så kan de säga då att ja, men det finns vetenskapligt stöd för att det kanske är så att andelen som har ADHD i gruppen som har begått brott är högre än andelen i övriga samhället. Och då kan man se en sån vetenskaplig koppling då mellan de här. Men att det finns så många kompensatoriska funktioner i dagens samhälle som gör att man kompenserar för någon slags biologisk förutsättning man har från början. Och så lär man sig ett värdesystem och så vidare som gör att man ändå inte begår brott. Till exempel, vi återkommer till liksom kontrollteorin om sociala band och så, att man har sociala band till människor i ens närhet som får en att avstå från att begå brott, trots att det då kanske finns en förhöjd risk från början på något sätt.
Låga nivåer av signalsubstansen serotonin i hjärnan, finns det också teorier kring att det kan leda till ökad benägenhet att begå brott. Nu ska jag se varför det inte kommer någonting här. Jo, det är för att jag har... en obalans i nivåerna av dopamin i hjärnan, som också är en signalsubstans, finns det också teorier kring det här. Är man intresserad av de här sakerna så tror jag att ni kan hitta det i kurslitteratur också såklart. Och ni hittar det också på nätet. Ni kan googla på det här. Och man kan också hitta mängder av studier på detta om ni söker till exempel DiVA-portalen eller något liknande om man vill titta på det. Och ni kan också läsa publicerade avhandlingar och så vidare kopplat till olika typer av andra biologiska teorier än den deterministiska Lombroso-tanken från början. Mycket mer moderna tankar som inte alls syftar till att låsa fast en viss individ i tanken om att man är kriminell, utan tvärtom försöka identifiera eventuella riskfaktorer och försöka hitta sätt att motverka att de här riskfaktorerna utvecklas till ett kriminellt beteende. Och det finns då många fler sådana. Exempel på brottsprevention i alla fall tänker jag säga någonting om, att behandling av läkemedel med läkemedel kan ju vara ett sätt att minska risken. Att behandla ADHD till exempel kanske kan ge effekt på risken för en person med ADHD att begå ett brott. Och sen har vi olika typer av psykiatrisk behandling, till exempel KBT, kognitiv beteendeterapi, som också kan vara ett viktigt inslag i det här, som en del i det. Det finns säkert hur mycket mer som helst, men det är ungefär här någonstans min kunskap stannar på detta just nu i alla fall. Får vi se om vi jobbar vidare med det på något annat sätt. Annars har vi kurslitteratur också som vi kan vända oss till här. Bra, det var min lilla tanke om biologiska teorier i alla fall.